Hallå. Jag heter Vanessa. Jag heter Paulina. Vi är 13 år. Jag bor i Stockholm, i Upplands Väsby. Och jag bor i Göteborg. Var är Göteborg? Hisingen. Backa. Ja, Hisingen och Backa. Okej. Okay. Ja. Jag gillar att dansa och här i min blogg, så i våran blogg, så kommer jag skriva mycket om min vardag, dansen och annat så här, mer på min fritid. Jag kommer också skriva typ lika. Jag kommer skriva om handbollen och ja. Okej, okay. Vi är kusiner. Eller ja. Barndomsvänner och kusiner. Ja. Ja. Och vi har växt upp tillsammans sen vi var så små. Magen. I magen. Ja. Och ja. Vår blogg heter Negritas. Vi kom från Chile. Vår blogg är jättebra. Peace. Ja. Vår blogg är jättebra. I Chile så finns det en godis som heter Negritas, eller typ kakor. Så där. Och Negritas betyder också brun, typ. Nej, alltså svart. Svartingar. Nej, brunisar. Inget brunisar. Rasistiskt. Ja, men... brunisar, Negritas. Alltså brunisar, ingenting rasistiskt. Plus nej. Vi är svartskallar så. Ja. Nej, vi är morenas. Vi är morena. Bruna. Kolla min topp, den är jätteroligt. Vill du ha bråk? Nej, jag ska. Okej. Okay. Ja. Vanessa, vad är ditt intresse? Ja, mitt intresse Paulina. Nej, jag ska. Mitt intresse är att dansa och vara med mina vänner. Ja. Vad är ditt intresse Paulina? Handbollen, kläder och vänner. Mm-hmm. Jag kommer läsa bloggen på denna blogg. Ja. Ja, vi hoppas väl att ni kommer gilla min eller våran blogg. Vi älskar musik, eller hur Paulina? Jättemycket. Ja, så det kommer vara mycket musik. Gör den där tonen nu. Mycket musik, som ni ser. Ja. Åh, rasta, fett coolt. Ja. Så vi hoppas och att... Och det är jättebra! Det är jättebra. Och jag har fått här. Herpes, vad fan. Jag har fått herpes. Jag skojar, jag har fått nare. Det kanske är därför jag håller på så mycket. Ja. Bullesamt. Bullesamt. Det här kanske är vår tredje video. Video som gör. Vi är jättekoola för vi kan göra så här. Vänta. Ja, men välkommen till våra nya blogg. Och så syns vi då. Det blir ju kiss. Säg ja. Och så syns vi. Peace. Hallå.